Smjuta. Tryck! Bra. Nu drar vi. Kom igen. Kom igen nu. Jag brukar göra kaffe hemma. Ta med en kopp. Sen brukar du spilla. Sen brukar jag spilla en del av det. Ja, men nu köper jag min kaffe idag då. Kaffet är så starkt här på Center Plaza. Det är det enda jag är rädd för. Men vi köper det. Det brukar du göra alltid förut. Varför är det så himla kallt här bak? Ja, det är kall värme här. Så det är dag för det. Rick, är det kall värme? Ja. Okej. Okay. Glömde jag masken efter 9 månader, du vet. Kommer fortfarande ihåg. Parejeval. Det är mening på spanska. Una café americano, parejeval, por favor. Gracias, hasta luego. Vilket skitväder vi har idag, du. Ändå lite skönt med lite moln, eller? Nu måste jag komma in här. Sådär då. Gör vi så. Hej. Här har man morgonrutinen, vet du. Då var vi faktiskt typ 5-10 minuter tidigare idag. Nu kommer jag säkert lite tidigare till barnens dagis. Det handlar liksom om 5 minuter om du catchar trafik eller inte. Nu är det inte trafik som i liksom Stockholm eller sånt där. Men ja, det är egentligen ingen trafik alls. Men du kanske kan få sitta i 5 minuter i kö. Och när man tar bort i Stockholm eller i Sverige på ett tag så är man inte van vid det där. Hola, Colin and Cleo. Bye bye. Have fun. Så, nu börjar dagen. Det är helt sjukt att vi för en gång skulle ha tid över en morgon. En timme har vi på oss tills mötet. Hello Chris. Hello Juan, how are you? Good, good. You? I'm good. Is there workers in Andalusia Garden Club? Yes. You are coming in 10 minutes. Are you coming in 10 minutes? Yes. Okej, okay, I'm coming too. I see you there. Då ska vi dra och kolla på ett av våra projekt i Andalusia Garden Club. Som vi precis har börjat riva också. Men det är en massa pelare och bärande balkar som vi måste få lite bättre koll på. Vi har inte kunnat göra en planlösning exakt. Och sen har vi en till lägenhet som vi ska börja renovera nu så snart som möjligt. Vad jag redan haft in byggare och väntar på offert. Men nu ska jag ta in den här killen Asse. Försöka finna en offert av honom också. Så det är perfekt, då hinner vi med de här 2 grejerna innan mötet vid 10. Det hade jag inte räknat med. Nu är vi Andalusia Garden Club. Det är faktiskt en förening eller en community som vi aldrig har jobbat i tidigare. Jag skulle säga att det är den finaste communityn i hela området här i Nueva Andalusia. Precis här nere har ni hotell H10. Casinot är precis över gatan. Ni ser havet och Porto Banos. 5 minuter gång så är du nere i hamnen. Så nu ska vi se, de har börjat riva för några dagar sedan. Ska vi se hur långt de har kommit. Och det vi är ute efter här nu då är att se vad alla bärande pelare och bärande väggar är. För utan den informationen kan vi inte riktigt göra en ny planritning. Så det är nästa steg. Hola, Juan. Hola. Wow, feels much bigger now. Ska vi ta lite bilder till våra investerare också som är med oss i det här projektet. Som du ser så är det en liten utmaning för vi har bara fönster på en sida av lägenheten. Men vi tänkte någonstans att vi ska försöka komma in lite väggen här bakom och göra lite schyssta växter, kanske inglasat med lite belysning så att den du får en känsla av utomhus även om det är inåt. Och har vi tur så har vi en bergvägg här bakom. Men tanken är väl egentligen att vi ska ha kök, vardagsrum, matplats i den här stora delen i mitten och sen få till 2 sovrum här borta och här där vi står nu blir egentligen master bedroom. Men det blir compact living, men det är också det här vad vi är duktiga på. Att jobba med små ytor och vara jävligt kreativa och maximera alla kvadratmeter vi kan. Här ser ju fan inte ut att vara en kvinnare. Juan! Yes? Can we take this down or not? No. This is? No. Not possible? Not possible. Det var ju super det där. Nu kommer arkitekten 3 för att kolla in den här bärande balken upp till. Se om vi kan flytta de här bärande liksom bricks, jag vet inte ens vad bricks heter på svenska. Tegel. Om vi kan flytta dem då kanske vi kan utgå från den planritningen vi gjorde. Vi får se. Men det här kommer bli ett av våra bästa projekt alltså. Nu ska vi vidare till nästa lite snabbt och bara träffa en byggare som vi ska till med offert av.
Den här föreningen heter Eldorado och den ligger i center av Nueva Andalucía. När vi flyttade hit för 4,5 år sedan så var det här en väldigt nedgången förening. Fasaden var helt förstörd, den var inte alls så här vit. Nu har de målat den för bara något år sedan. Ingen ville köpa här, ingen ville bo här. Priserna var superbilliga. Vi började köpa ett objekt, renoverade, sålde till bra peng just för att läget är så bra. Den ligger i väst, du har kvällssolen. Du har även havsutsikt. Det är verkligen superläge här. Och under de här 4 åren så har det gått från en sunkig förening till verkligen en av de mest populära i området. Jag tror vi har gjort säkert... Vi har varit involverade i nog 20 affärer i den här föreningen. Jag själv har bott här. Vi äger en lägenhet här just nu i bolaget. Den här föreningen kan vi utan till. Och det här är ett perfekt objekt. Vi fick den till ett bra pris. Det är 2 sovrum idag. Vi kommer bygga om den till 3 sovrum. Det kommer bli utekök. Det kommer bli en öppen planlösning med köket. Och här ska vi försöka göra snabbt också. Ska lägga på ordentligt här nu. Hoppas vi finner en bra affär. Eller hur Hasse? 40 000 euro. Va? 40 000 euro. Och inte så mycket. Let's do it. Yes. Bye bye. Bye. Då har vi kommit till mitt hus. Som vi precis har dratt igång med. Nu står de här och lastar ut grejerna. Jag ska flytta in här med familjen, men vi gör den samtidigt i bolaget. Jag tar hjälp av mina partners såklart, jag skulle aldrig göra ett projekt utan dem. Idag är första dagen liksom, så ni får vara med från dag 1. Jag har inte ens sett dem att börja driva. Kommer säkert inte kommit så långt, men det här kommer också bli väldigt, väldigt kul att följa. Vi har sjukt coola idéer, samtidigt som vi försöker behålla det här lite andalusiska gamla stilen som det också är. Vi får se, vi har inte satt hela moodboarden på materialval, tema, men det kommer. Just nu så har vi jobbat på layouten. Och sen får vi se också vart bärande väggar sitter, vart det finns pelare. Och jobba lite utifrån det. Så vi glider in och kollar. Det finns 2 entréer, ska vi ta övre eller undre? Vi tar den övre. Good morning. Good morning. How are you? Det behövs en grov renovering här kan jag meddela. Vi kan förklara lite snabbt. Här kommer vi faktiskt bygga, här kommer vara hall. Just nu är det öppet, men vi har tak så vi kommer klä in den här. Det är 2 våningar men det finns ingen trappa just nu. Så trappan kommer faktiskt komma här där garderoben står. Om vi inte har någon pelare som vi kanske har här då. Och på den här våningen blir det sovrum. Master bedroom. Det kommer vara rum för våran dotter. Och det kommer vara ett rum för våra andra 2 småttingar. Så åt det här hållet blir mastern. Just nu är det som ett vardagsrum och kök. Så allt det här blir ett stort master bedroom då. Den här ytan bakom kommer vara en stor walk-in closet. Och toaletten kommer vara någonstans lite halvt ute här på terrassen också. För här har vi också tak just nu. Men det här är verkligen, det är ju intressant att se. Det är väldigt högt tak så man kanske kan slå upp taket. Det kan ju vara som att hitta guld liksom. Det här badrummet stannar här. Och det här kommer då mest troligt bli Julias rum. Och här har vi då barnens rum. Som är ganska stort idag. Så det är egentligen övervåningen och trappan ner. Så 3 sovrum, 3 badrum, en walk-in closet på den här våningen. Här har vi byggledaren, Jesus. Hola amigos. Hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Good morning. Good morning. Sorry, I forgot my mask. It's okay. Okay, don't worry. I have here your new plan. Yeah, yeah. What do you think? I like the idea that you can see the shower and this is closed. Yeah, and how do you like this idea? This fits much better than the other one. I'm so happy with this floor plan. I've been working on it for many days now. And I sent it to my wife yesterday and she had like 10 things to change. Men det här är ett projekt som vi kommer följa med under hela den här vloggtiden då. Vi hoppas på att det här är klart någon gång i höst. Vi räknar väl med 9 månader, det kommer säkert ut på tiden, men håller vi det så är det kanon. Så vi kan gå in här på nedervåningen. Det här kommer inte vara någon entré längre, det här kommer vara ett stort fönsterparti. Huvudentrén kommer vara på övre våningen. Den här väggen kommer ju försvinna och allt det här kommer bli helt öppet. Här vid ska vi slå upp större fönsterpartier och ha en, det ska kännas som en djungel där ute. Palmer, bananväxter, belysning. Köket kommer vara bakom den här väggen men går öppet. Kom in här så ser att det finns en lite här också. Och här ska vi bygga någonting som fruar i familjer kommer älska. Här blir en walk-in, ett walk-in skafferi. Och på den här våningen så kommer vi ha ett sovrum, i vårt fall då så blir det ett lekrum. Vi kommer ha en jättestor tvättstuga med förvaring och även ett spa med jacuzzi, bastu, dubbeldusch, lite relax yta kan vi se. Så den här ytan som just nu inte är någonting är ju då nya spat. Så försök
den här visionen här nu. Här kommer du någonstans komma in i spot. Här kommer det vara en nedsänkt jacuzzi, exakt där du står. Eller ett badkar. Och bakom dig här, ett stort glasparti. Så att när du är inne i spat så ser du ut över poolen och trädgården och all belysning. Så här bakom tvättstugan, var vi då kommer skjuta in den här väggen. Det kommer bli en dubbeldusch. Det kommer bli en liten sittning, en tv på den här väggen, en liten vinkyl. Och här river vi bort. Och på hela den här delen blir det en bastu. Så när du sitter i bastun så har vi en fin vy utöver trädgården. Här är baksidan då kan man säga. Vi kommer förlänga här lite. Bilparkeringen kommer vara här ovanför. Och här kommer vara ett halvt utomhus inomhusrum. Var vi ska ha ett gym. Och här blir det gräsmatta, nya växter, klängväxter upp på väggen. Vi målar allt vitt. Det var en väldigt snabb genomgång av huset. Det är säkert jätteförvirrande men det ska bli kul att se om 9 månader om det blir som jag sa. Eller om det blir helt annorlunda. Nej sådär, vi avrundar dagen här nu. Klockan är inte ens 2. Så det blir en halvdag idag. Du ska vidare på möte, jag ska vidare på visningar, vidare på 2 projekt, byggmöten, hämta barnen, hämta nanny. Det är mycket mer som ska göras idag. Nu är det en halv dag, vi kollar på några av våra projekt. Det ska bli skitkul att följa, det ska bli skitkul om ni vill följa det. Gillar ni vad vi gör? Likea gärna, comment och hela den här biten. Tack för idag, vi hörs senare. Ciao.